Hej mina vänner, dags att köra lite mer hemmaträning. Jag är väldigt glad att jag får förfrågan på hemmaträning för att det har varit lite svårt att sälja hemmaträning tidigare. Det känns som väldigt många i Sverige slänger klubborna i garaget i oktober och sen så ska allting funka i april, men det gör ju inte det. Det blir nästan som att börja om från början och det tycker jag är lite synd. Den magiska cirkeln, eller egentligen mitt svingplan, är ju någonting som vi verkligen kan träna hemma. Och när hjärnan förstår och kan känna vad vi gör så kommer också slagen att bli den där lilla drån som många faktiskt kämpar med. Den är inte så svår om hjärnan förstår. Så vi ska göra två stycken övningar som du definitivt kan göra framför tvn, tror jag. Jo, men det ska du kunna göra. I alla fall en av dem. Som gör att du verkligen får en känsla för vad är det jag pratar om. För att få den här klubban, vilken klubba som helst, att göra rätt, så behöver jag ju få en cirkel bak och en cirkel framåt som är på min vänstra sida. För de flesta av er så är den på eran högra sida. Om den går från höger till vänster eller från vänster till höger, ja, då måste jag rotera otroligt fort för att få den att fungera. Och det här är en av de grejerna som gör att jag i alla fall kan få iväg golfbollen lite längre. Och väldigt många av mina elever har fått loss både 10, 20, ibland 30% mer hastighet. För den här rörelsen är alltså inte bunden till kroppens rotation, utan du kommer känna att det här går att göra fort utan att rotera som en tornado. Och det tycker jag är viktigt att vi förstår. Så för att få klubban då att göra det här, tänk att ni håller en boll i händerna, så håller ni händerna en liten bit ifrån varandra. Och så gör ni en cirkel. Nu har jag lagt en siktpinne här nere, så den är ungefär 45 grader ut i hörnet. Då försöker jag följa den med mina händer, så att cirkeln matchar. När händerna är här nere så går de precis enligt den här pinnen. Säger ni att ja, men jag vill inte svinga 45 grader inifrån. Nej, var så säkra, det kommer inte att hända. Får vi några grader ska vi vara väldigt glada, men får vi fart på det här? Inte dumma slag inte. De blir väldigt trevliga. Så vi börjar med att göra den här. Som ni ser, det är ingen stora rotationsrörelse, men jag gör en hel cirkel. En hel cirkel. Utan att dansa runt speciellt mycket. Hur är det möjligt? Kan man göra en hel sving så? Ja, det kan man. Så. Höger sida, ja. Ja, men det är klart det går. Samma sak. En del känns som det här veva bakåt. Men det gäller att båda armarna förstår det här. Hur tar vi reda på det då? En arm så. Börja med den. Min högra arm jobbar på min vänstra sida. Och då gäller det att det inte blir att den går över hit. Utan att jag kan stanna kvar här och få handen att göra samma cirkel. Ta den bakre handen på vänster sida. Den är ofta väldigt enkel då. Gå över på andra sidan. Det är bra att göra det på båda. Och så tar vi bak armen, höger sida. Kan jag kontrollera det här? Det här är inte busenkelt. Det ser enkelt ut när jag gör det. Det är för att min hjärna har tänkt så här i snart 20 år. Det här är inte alls enkelt. Ni kan göra det långsamt, ni kan göra det fort. Men börja med att göra det. Så ni verkligen känner och var noga med att det inte blir att ni åker åt fel håll, utan att det verkligen överdriver, att när händerna är här nere så går de verkligen framåt, att det inte blir så. Vi kan också ta hjälp av ett rep. Jag ser ju att repet kommer in hos en hel del tränare, och jag gjorde en video i höstas här om att inte slå så brant ner på bollen. Och det är ju för att repet, det blir ju jättekonstigt om jag håller ett rep och så börjar jag slita upp och så slita ner. Det kommer liksom inte bli någonting. Så redan automatiskt från början, tänkte jag säga, så blir det att hjärnan förstår att den måste liksom, ja, men den måste göra lite grann av det här. Då vill jag att repet nu följer precis samma linje som den här siktpinnen. Jag överdriver inifrån och ut. Nu ser jag kommer fortfarande över på den foten, så det är inte så att jag står kvar där. Tillbaka på andra sidan.
Märkligt att det faktiskt fungerar precis lika bra höger som vänster för mig. Men det är ju igen då. Många frågar om jag kan spela höger och slå höger. Ja, det kan jag, men jag slår inte, jag har inte samma hastighet. Jag är starkare från höger. Det mätte vi upp på idrottshögskolan för några år sedan. Men jag är snabbare från vänster. Det kan man ju fundera över. Men det är ju för att jag är mer van att göra det från vänster. Skulle jag lägga 20 år nu på att göra det från den sidan så kommer det säkert gå lite fortare då också. Det är klart, då är jag en bit över 70 när jag är klar med det. Så vi får väl se. Men det gäller ju då igen tankesättet. Känna, vad är det han pratar om? Om jag skulle göra fel, om jag skulle gå över toppen. Kommer jag slå mig själv? Det blir inget bra. Det känns ju jättekonstigt. Så repet hjälper oss ju att få en känsla av en, två. Få en känsla för cirkeln. Jag tjatar mycket om det här, men jag ser också glädjen i ögonen på någon när de faktiskt förstår. Ja, det är så här det är. Och det får jag ju som tur vara med om väldigt, väldigt ofta. När du gör det här hemma själv så är det ju bara viktigt att det tar lite tid att lära sig en ny rörelse. Det är inte 5 minuter. Det finns ingenting när ni ser videos på YouTube. 5 minuter och aldrig slice igen. Det är så jävla korkat att skriva det. Du kan förstå något på 5 minuter, vad du ska göra. Men du kan inte lära dig rörelsen på 5 minuter. Och det måste vi vara medvetna om, att det här tar lite tid. Men vi måste överdriva. Det finns inga garanterade resultat, utan vi kör tills vi klarar det. Och så får vi räkna med att det tar lite längre tid än 5 minuter. När vi sen slår de här bollarna så kommer ni ju få samma känsla som jag har när jag slår en boll. Att det faktiskt är så att det går att svinga helt utan baksving och göra hela cirkeln och slå samma slag. Det blir samma spår inifrån för att cirkeln går rätt. Det här kan vara ganska tråkigt. Det kan vara lite jobbigt att göra och lite trist och så här, men belöningen är ganska stor. För den här rörelsen går jag alltså att göra helt oberoende av kroppens rotation, vilket innebär att en dålig rygg eller något sånt där kommer jag aldrig ta skada av det här. Det går att göra långsamt och det går att göra fort. Så gör vi den långsamt så blir det samma spår igen. Så igen, det gäller ju att förstå, kanske då ta bort bollen och göra det hemma lite grann och sen gå och prova när ni faktiskt slår bollar. Så lite hemmaträning. Det här är snart jul när jag gör den här videon, så har ni tråkigt på jul och nyår så gör lite av det här. Fundera lite på vad är det den där galningen säger. För det här är inte dumt att kunna, kan jag lova. Det här är också orsaken till varför det kanske inte ser ut som jag tar i så mycket längre. Utan jag har ju lärt mig att separera de här grejerna. Jag kan få fart på den magiska cirkeln, men jag behöver inte snurra som en tornado. Och därmed så tror alla att jag inte tar i. Jag tar ju bara i med lite andra muskler än vad vi kanske pratar om i vanliga fall. Jobba lite med det här. Det här tror jag är värt att kämpa för. Eller det vet jag att det är. Men ge det lite längre än 5 minuter.